Då går vi vidare med vår begreppsdefinition här. Vi håller på att titta på vad som är ett brott. Och då pratade jag inledningsvis lite grann om grundförutsättningarna för vad som är ett brott. Och sen så kom vi då in på att ett brott så som ett brott är beskrivet i lagen, så är det uppbyggt av rekvisit. Och då har jag nämnt här att rekvisiten, det är lagens rättsfakta. Och den rättsfaktan är den vi liksom ska använda för att jämföra med verklighetens rättsfakta. Det vill säga vad som faktiskt har hänt i verkligheten. Om de två sakerna stämmer överens med varandra, då kan vi säga att det här brottet har begåtts. Varje brott, och jag har sagt det här innan också, det här att det finns det här rättsfaktan i lagen som kallas rekvisit. Där finns det både objektiva och subjektiva rekvisit. Samma sak gäller faktiskt för det här verkliga fallet, det juridiska problemet vi ska lösa. Det brottet som har skett i verkligheten har en objektiv sida och det är alla förutsättningar som är rent objektiva. Det vill säga som vi kan se har hänt. En person har dödat en annan person till exempel. Sen har varje brott också en subjektiv sida. Det var gärningspersonens inställning. Precis som vi pratade om med rekvisiten. Att de objektiva rekvisiten är de här objektiva förutsättningarna. En handling eller effekt. Och den subjektiva sidan då utav lagens rättsfakta, det vill säga den subjektiva rekvisiten, är ju då uppsåt eller oaktsamhet. Och så ska vi ta och jämföra de här två med varandra. Jag ska exemplifiera lite grann nu med ett par väldigt enkla case där jag tar och bryter ut ifrån lagen så små delar som möjligt. Alltså bryter ut rekvisiten i så små delar som möjligt. Och så ska jag visa hur man kan ställa upp det här lite grann i någon form av checklista. För att när man gör den här jämförelsen mellan rättsfakta i verkligheten och rättsfakta i lagen, rekvisiten, så att man kan få koll på så att att det är det brottet som har begåtts helt enkelt. Oj då, nu ska jag pausa lite där. Hej igen, ber om ursäkt för det. Nu är jag rätt. Så vi ska göra en checklista. Och vi ska exemplifiera med så kallade kumulativa rekvisit först. Ett kumulativt rekvisit, det var ju då en sån här rättsfakta i lagen. En objektiv rättsfakta i lagen, det vill säga ett objektivt rekvisit. Där om brottet, om lagen består av många olika objektiva rekvisit, så måste alla de vara uppfyllda för att det ska vara det här brottet. Det gäller vid så kallade kumulativa rekvisit. Motsatsen var ju alternativa rekvisit, där det räckte med att ett eller ett par utav de objektiva rekvisiten var uppfyllda. Så vi tar ett väldigt enkelt case här. Person A tar uppsåtligen en mobiltelefon av person B utan att ha lov till det och ha för avsikt att behålla telefonen. Okej, så ska vi då plocka ut lite grann här vad som kan vara relevant att titta på uppsåtligen. Ja, men det var ju bra. Så brukar inte jag skriva i mina case. Jag brukar mer att ni själva ska få lista ut om det är uppsåt eller inte. Men här har jag skrivit så. Det är ju då relevant. Person A tar någonting av person B, det vill säga att det tillhör ju faktiskt någon annan utan att ha lov till det och har för avsikt att behålla den. Ja, här kan vi plocka ut det mesta egentligen, för det mesta här kommer vara relevant rättsfakta. Om vi då börjar med titta på lagens rekvisit här och titta på 8 kapitlet, 1 §. Det man gör när man ställs inför ett sånt här case, det är att man funderar på, okej, vad är det här handlar om? Vilket typ av brott skulle det kunna vara? Så går man till brottsbalken och så kollar man innehållsförteckningen så ser man, ja men det här kapitlet, 8 kapitlet, det heter ju saker som har att göra med det här med stöld och så. Så då går jag dit och kollar, för det verkar ungefär som det. Och så hittar man då 8 kapitlet, 1 §. Den som olovligen tager, står det. Ja, det stämmer ju. Då bockar vi i den rutan i vår checklista. Vad annan tillhör? Ja, det stämde ju också. Vi plockade ut det där som ett exempel på sådana relevant rättsfakta ifrån verkligheten. Med uppsåt att tillägna sig, ja, det är den här lilla formuleringen jag har skrivit här, har för avsikt att behålla telefonen. Det skulle kunna så, eller tänkte sälja telefonen för att tjäna pengar på det. Så att uppsåt att tillägna sig betyder att man har för avsikt att behålla eller sälja vidare. Så att ja, det verkar ju uppfyllt det också. Orsaka skada, ja men det får vi utgå från. Om man tar någons telefon
så har ju den ett ekonomiskt värde. Och då kommer ju den man har tagit den från bli lidande ekonomiskt. Så att då bockar vi den rutan också. Uppsåt, ja, nu var det så lätt så att det stod här att han hade uppsåt. Han, jag menar ju hen såklart. Det kan ju lika gärna vara en kvinna som begår brott, självklart. Brottet stöld har begåtts. Ja, åtminstone kan vi konstatera att det är ett möjligt brott. Sen så skulle vi kunna göra samma sak och titta på andra paragrafer i lagen och se att vi kanske har träff på flera olika brott. Men åtminstone så är 8 kapitlet 1 paragrafen om stöld ett sådant möjligt brott. Om vi fortsätter med kumulativa rekvisit så tar vi då ungefär samma case. Fast jag ska bara visa hur det blir när man inte lyckas bocka i alla rutorna här. Att det då faktiskt inte blir det brottet som vi letar efter. I det här fallet så har vi bara twistat caset lite grann med att person A har faktiskt fått lov att ta person Bs mobiltelefon. Annars så stämmer det ganska bra överens med det förra. Och så tittar vi på hur det blir då om vi liksom ställer upp det så här och så ska vi göra bocka för de rekvisiten som faktiskt är uppfyllda med rättsfakten från verkligheten. Och då stöter vi på patrull där på en gång ju på olovligen taget för att då hade man ju fått lov till det. Så den kan vi inte bocka i. Vad annan tillhör det stämmer ju fortfarande. Uppsåt att tillägna sig det stämmer fortfarande. Orsaka skada, ja det kan man ju tycka är kanske tveksamt. Om han nu har gett lov till person A att ta den här så kanske man inte kan säga att skada. Men vi låtsas som att skada uppstått. Uppsåt, ja precis. Men eftersom det handlar om kumulativa rekvisit så har brottet stöld inte begåtts. För att alla de objektiva förutsättningarna, alla objektiva rekvisit måste vara uppfyllda. Vi går vidare. Det går lite fort det här. Ni kan ju backa och pausa och ha vad ni vill. Vi tittar på alternativa rekvisit och så gör vi på motsvarande sätt då. Och hur vi vet att ett rekvisit är alternativt istället för kumulativt, det är att vi letar efter ordet eller. Det har jag pratat om innan. Så hittar vi ordet eller mellan de olika rekvisiten så vet vi att vi har att göra med så kallade alternativa rekvisit. Där det då alltså gäller att bara en eller ett par av de här rekvisiten måste vara uppfyllda. Misshandel enligt 3 kapitlet 5 paragrafen. Ja just det, vi måste läsa caset först. Person A slår uppsåtligen med knuten även person B ansiktet så att person B börjar blöda och få ont. Är det här misshandel enligt 3 kapitlet 5 paragrafen? Orsakar kroppsskada? Yes. Om vi då läser, vi kanske ska ta och hoppa nej det gör vi inte. Så bara att jag hade min mailkorg uppe där, den vill jag inte öppna. Vi har så här, och så har jag då tagit bort min mailkorg och istället gått in på brottsbalk här. Caset, alltså vi läste ju där att det var en person som slog en annan på käften så att den andra började blöda och fick ont. Om vi då bara ska använda innehållsförteckningen här för att hitta så går vi till brottsbalk, googla på det. Och sen så har vi brotten i andra avdelningen av brottsbalken. Den så kallade brottskatalogen har vi här. Så läser man då systematiskt uppifrån och ner så ser man att om brott mot liv och hälsa kommer här redan som kapitel 3. Och det låter ju nästan som att här skulle vi kunna få svar på frågan om det finns ett brott som motsvarar den här rättsfaktan ifrån verkligheten. Att en person har slagit en annan på käften så att den personen började blöda. Så att vi går dit och tittar helt enkelt. Och sen så börjar vi läsa uppifrån, systematiskt igen uppifrån och ner. Den som berövar annan livet, nej det verkar inte som att det stämmer. Andra paragrafen handlar om samma sak, det ska vi prata om senare. Men nej, det är fortfarande ingen som har dödat någon. Tredje handlar också om att någon har dödat någon. Och fjärde, den har faktiskt upphört att gälla, så den existerar inte längre. Men däremot femte så kommer vi till då att den som tillfogar en annan person kroppsskada, sjukdom eller smärta. Eller försätter honom eller henne i vanmakt eller något annat sådant tillstånd. Döms för misshandel. Ja men okej. Okay. Då har vi hittat något som kanske stämmer. Och då får vi gå vidare och börja jämföra. Plocka ut de olika rekvisiten och jämföra det med rättsfaktan i verkligheten. Orsaka kroppsskada, det var ju ett av de här rekvisiten. Så märkte vi att det stod ordet eller mellan rekvisiten. Vilket gör att då har vi alternativa rekvisit.
Orsaka sjukdom? Nej, det tror jag inte att det verkar som. Orsaka smärta? Ja, det står ju. Försätter i vanmakt. Vanmakt betyder att man försätter någon i en situation där den personen inte har kontroll över sig själv eller sin kropp. Eller så. Typ exemplet att man drogar någon så att den blir medvetslös. Nej, det verkar inte som något sånt här. Så då bockar vi inte i den heller. Uppsåt? Ja, det har vi ju fått fram genom caset där. Och eftersom det här då rör sig om alternativa rekvisit och inte alla måste vara uppfyllda så räcker det med att vi har minst ett av de här objektiva rekvisiten plus det subjektiva. Det subjektiva rekvisitet måste alltid vara uppfyllt. Så misshandel, ja det kanske är det brottet som ligger nära till hands här. Vi twistar caset lite grann. Person A står uppsåtligen med knuten näve. Person B i ansiktet. Person B får ingen skada och ingen smärta. Då har vi ju inte en bock i den rutan, eller hur? Och inte i den heller, och inte i den heller, och inte i den heller. Men däremot, uppsåtligen, där får vi en bock. Men det räcker inte, för vi måste ha minst ett av de här objektiva rekvisiten också. Så då kan vi konstatera att nej, har man slagit någon, men det har varken orsakat någon av de här, alltså inga sådana konsekvenser överhuvudtaget. Nej, men då har man kanske inte begått brottet misshandel heller. Det är ett sätt att jämföra rättsfakta verkligheten med rättsfakta i lagen, det vill säga rekvisiten. Vi tar ett sista exempel på de så kallade subjektiva rekvisiten för att bara se hur man då kan se att ibland så har vi uppfyllt ett subjektivt rekvisit och ibland inte. Person A dödar uppsåtligen, person B, det var ett enkelt case. Och här står det dessutom uppsåtligen, vi gör det så övertydligt för oss. Är det här då mord enligt 3 kap. 1 §? Ja, är det någon som har berövat livet på någon annan? Det stämmer ju. Är det uppsåtligen? Ja, det stämmer. Så att brottet mord kan faktiskt ha begåtts. För att det var ju, och den hade vi ju alldeles nyss, formuleringen, den som berövar annan livet döms för mord till fängelse. Och då var det där med det subjektiva rekvisitet. Här står ju inte uppsåt. Hur vet vi då att det är uppsåt som krävs för att man ska kunna dömas för det här brottet? Jo, men det har ju att göra med att det inte står ordet oaktsamhet. Och eftersom det inte står ordet oaktsamhet och vi i 1 kap. 2 § har bestämmelsen att en gärning skall, om inte annat är särskilt föreskrivet, det vill säga om det inte står något särskilt annat så ska en gärning vara ett brott endast då det begås uppsåtligen. Och det här andra som det kan stå, det är ordet oaktsamhet. Så vi letar efter ordet oaktsamhet och vi hittar inte det och då vet vi att det här är ett uppsåtsbrott. Så beröva annan livet med uppsåt, ja då skulle det kunna vara mord. Det skulle också kunna vara dråp eller barnadråp faktiskt. Men då har man lite andra rekvisit också att ta hänsyn till. Vållande till annans död enligt 3 kap. 7 §. Om vi tar samma case här då, en person som uppsåtligen döda en annan person. Ja, beröva livet. Det objektiva rekvisitet är ju fortfarande uppfyllt. En person har ju dödat en annan person. Men det är ju inte av oaktsamhet. Utan det var ju av med uppsåt. Och då kan vi inte säga att nej, men brottet vållande till annans död, det har inte begåtts. Utan snarare då mord i så fall. Person A döda genom olyckshändelse, person B. Är det här mord enligt 3 kap. 1 §? Ja, det objektiva rekvisitet är fortfarande uppfyllt. En person har ju dödat en annan person. Men det var av olyckshändelse. Alltså inte uppsåt. Så att mord, nej det kan det inte vara. Och så ska jag kanske klicka ner mig själv här nu så att jag inte är i vägen för texten. Vållande till annans död då. Samma sak, återigen, det objektiva rekvisitet är uppfyllt. Men icke det subjektiva. Eftersom det subjektiva rekvisitet olyckshändelse är inte straffbart. Så att eftersom vi här i det sista caset då varken hade uppsåt eller oaktsamhet så blev det inget brott av det. Det var ett par exempel på hur man liksom kan jobba med begreppet rekvisit eller jobba med rekvisiten i en lag, att jämföra dem med rättsfaktan i verkligheten. Jag kommer återkomma till det alldeles strax när jag ska prata om juridisk metod kopplad just till straffrätten. Så delar av det här jag pratar om blir lite upprepningar, men jag hoppas ändå att
Det tillsammans gör att ni får en ganska god förståelse för de här begreppen och hur de ska användas och varför vi ska lära oss det här. Det är ju för att vi ska kunna jobba med problemlösningen. Och så, det är ju det som är det spännande med juridik. Bra, tack!